Det är samma vloggar. Hallå, hallå. Hej. Nu sitter jag och Elin på tåget och vi är på väg, vart då Elin? Till Finspång först och sen ska vi till Västervik. Nej. Vi ska på bröllop och vi ska sjunga lite på bröllopet. Det ska bli så kul. Men nu sitter vi faktiskt på tåget till Mjölby för det är typ 100 tågbyten till Finspång. Så då ska vi åka med Ludde dit som också ska på bröllopet. Så då åker vi Mjölby och sen åker vi bil på hästen. Vi kommer att filma på bröllopet och när vi sjunger lite sådär. Undrar om man blir så blödig att man vill gråta. Jag blir lite såhär ibland. Jag sa det idag också. Till honom. Så jag bara, alltså, undrar om man kommer gråta. Är du det på bröllop? Vadå? Nej, vad ska man göra det för? För att det är fint. Ja. Så vi ska byta om där också för vi har en timme så vi ska inte vara klädda så här. Nej. Det är bara skönare att slippa klänningen på tåget. Ja, så kan man skita ner den. Men nu måste vi skriva ett kort också. Skriv nu med sådana här. Men jag kan inte. Varma lyckönskningar på er bröllopsdag skriver man väl? Varma lyckönskningar. Lyckönskningar på bröllopsdagen. På er bröllopsdag. Kolla vad fult. Det blir jättefint. Åh fult! Det här var finare. Varma lyckönskningar på bröllopsdagen. Man ska skriva det lite mindre, lite kursivt. Nej, det kan du göra själv. Nej. Vill du skriva, Elin? Men du får jag också, vänta. Jag skriver Erik så skriver du också, skriver Alexandra. Vad lätt det här var. Malin skriver först, sen Elin, sen Malin. Vilket dilemma för att skriva ett bröllopskort. Jag vet inte vad man gör. Hon glömt. Och det är så kul för de är ju tatuerare också så de är ju skitduktiga på att måla och skriva. Men Erik tycker du är jätteduktig så han kommer tycka det är jättefint. Results. Oh shit. Vad snyggt. Nej. Vi vloggar när vi kommer med Mjölby. Vi får följa med och träffa Ludvig. Okej, häng med till Ludde. Så ses vi där. Bye bye. Hello. Nu har vi varit hemma hos Ludvig. Vi har fixat till oss lite, bytit till klänning. Eller hur, Elin? Jajamän. Och nu ska vi dra och käka lite snabbt på vägen till Finspång, tror jag. Eller? Ja, vi ska till Finspång. Och det, där kommer själva vigseln vara i kyrkan och sen åker vi till sen åker vi till Västervik. Och dit är det typ en och en halv timme kanske, eller? Med bil. Till Västervik? Ja. Ja, ungefär. Och det ska bli så mysigt. Kan ni kolla in i kameran? Jag tar över från och med nu. Nu har ju du sagt allt, nu har inte jag någonting att säga längre. Jo, säg såhär. Vad ska du säga? Säg såhär. Alltså solen skiner. Solen skiner. Vi är så glada. Vi är så glada. Det är så fint så att vi kommer storkna. Det är så fint så att vi kommer att storkna. Hej Ludde. Nu ska vi käka lite i alla fall. Så nu stänger vi av den här. Det blir lite roligare att titta på oss när vi kommer fram än att sitta och titta på oss i en bil. Instämmer vi? Ja. Ja. Nu sitter vi och äter. Nej. Nej, jag ljuger. Tycker vi om chili cheese eller? Nej, det är så jävla äckligt. Fy fan vad äckligt. Du ska köra eller? Ja, vi ska köra ner till Västervik nu. Okej, ja. Vi ska till Västervik på bröllopsfest. Mm. Så brudparet har ju lite lyx här. Det är inte de som ska ta limbo, de kör lambo. Vem ska köra då? Erik, tror jag. Nu är vi framme på det hotell. Titta vad mysigt. Jättemysigt, så har vi pool utanför. Så vi är jättevarma. Enjoy the bassin. Det är liksom som en liten lägenhet. Ett kök. Flera sängar. Och ett litet bathroom. Vad är det här då? Det har varit man nyfiken på. Men det tror jag inte att det är oss. Det gick inte att öppna. Fan.
Och här ute är det pool. Titta vad mysigt. Där kan man bada. Sitter de och steker kvinnorna. Girls. Det är så varmt. Det är så varmt, hörni. Vi ska gå ner och ta en fördrink och så får ni hänga med det. Det var ett jättefint hotell. Vi är på ett Gränsö slott. Mm. Jättemysigt. Skitfint. Men ska de höra våra musik där? De hör ju oss. Ja, de får ju höra det. Men den tar de där. Jag ser min framtid. Ja, det låter ni är tänkt. Ja, men alla brukar ju börja säga jag är ingen talare, men alla vet att jag kan fan inte sluta när jag börjar. Jag tänkte göra något som jag absolut inte kan. Jag ska sjunga en liten sång. Den första refrängen. Så får jag med den. Du har mitt hjärta i din hand, älskling. Jag dansar i en dröm, kysser dig på hand, barfota i gräset. Jag tror den spelar våran sång. När du trycker på dig själv, viskar jag tyst för mig själv. Du har det, älskling, du är helt underbar. Till
God morgon, god morgon. Nu ska vi äta frukost på hotellet. Jag kanske drar ut det. Så bra. Där hittar du ditt favorit. Vad är det? Ingen säger något. Det är så här man vloggar. Ta något i frullen. Du har lärt dig. Ja. Morgon. Det är roligt att gå det där. Hade det roligt igår? Yes. Mycket bra. Morgon, snygging. Hade det roligt igår? Skojar du? Vad tror man gör alla snygga?